Vigdis? Ja, god dag. Är det på norska längdskidrotts i skidåkningsförbundet? Ja. Ja, just det. God dag. Ringer från Sverige. Sulovattovaara heter jag. Ja, god dag. Vi håller på med en stor musikal i Stockholm som ska ha premiär under 1995. Jaha. Som handlar om Gunde Svans liv. Ja, en jättesatsning på Kinateatern. Ja. Roland Cedermark har skrivit musiken och Reine Brynolfsson kommer att göra rollen som Gunde Svan. Mm-hmm. Nu har vi lite funderingar och ville just ringa er på den norska längdskidsidan för att konsultera er. Därför att vi har några alternativ på vem som ska spela Björn Dähli. Oh, ja. Ja. Och vi vill bara höra så att ni inte, för att han får ju så att säga inte bli framställd i dålig dager. Nej. Här, utan att han ska komma så att säga i ogjort väder, va? Ja. Och vi har tre alternativ och det är Mac Gänger och det är Geja Sundström eller Micke Dubois. Ja. Och har ni någon åsikt om vem ni tycker skulle vara bäst av dem? Jag känner ju inte de skuespillarna. Jag kan säga Mac Gänger är ju lite mer rutinerad. Ja. Har ju hållit på mycket med sport. Geja Sundström har ju hållit på en del med gäster med gester och sånt där. Så hon kan ju den biten. Mm. Medan Micke Dubois är ju en lite mer svulstig, lite mer fysisk. Och på det sättet kanske påminner mer om Björn Dähli. Om man säger som man ser som Björn Dähli till exempel på 3 milen nu i OS i Lillehammer. Ja. Ja. Men du, ja. Det är väldigt vanskligt för mig för jag känner inte de skuespelare. Men har du några bilder av det eller något? Ja, sånt? Just det. Oh, ja, vi har väldigt fina bilder på så ska jag skicka över några bilder på dem. Ja, och så, ja, för det menar jag att Björn Dähli han ska komma in från höger. Det blir en sån stor final. Då, så nej, men, alltså, alla skidlöparna kommer in klädda i Svenska skidförbundets färger. Ja. Och så hissas Gunde ner ifrån, i en krona ifrån taket. Och sen så sjunger alla åk mogen och åk imorgon för att vila. Och då ska Dähli komma in från höger så här och liksom visa på de norska gutterna, va? Ja, de manar norsk långrens. Ja, precis. Ja, visst. Så det må du få låna. Ja. Men kan då du... Då vill jag visst ni har en synsk punkt på, ja. Alltså, på vem som skulle spela. Ja, men ja. Du, visst du kunde sända allt detta, skrivet lite, ja. Om det och sända bilder så kan jag... Och skicka över alltihopa till er. Ja, så kan jag titta på det. Ja. Kan jag kanske spöra Björn Dähli vad han syns? Ja, kunde fråga Björn Dähli själv vad han säger. Ja. Ja, för det vore väldigt roligt att se om han kanske skulle föredra Micke Dubois. Ja. Eller om han har ett gott öga åt Mac Gänger. Ja. De har ju haft, jag kan säga, han träffar ju Mac Gänger en del i samband med skidspelen i Falun här om året. Okej. Okay. Ja, och de var såta bröder. Ja. Det kan man säga. Ja, men det är okej. Tack ska du ha då. Då skickar jag det. Tack så mycket. Hej.